vi har ju mycket att vi driver om oss själva och om hela den här stereotypen. Och det kan nog få folk att tänka till också, att och få en tankeställare kanske. Artisten Ahoja är mer norrbottniskt macho, men bakom masken är de mer mjukiskillar. Är man liksom hjälpsam, man är hyvens, liksom, man behandlar ju folk som man själv vill bli behandlad. Det är en grundsten man ska ha i bakhuvudet. Men är det mesigt att hålla på med till exempel musik? Mesigt skulle jag nog inte säga. Men det är inte lika vanligt då. Det är kanske inte så man tänker en stereotyp av norrlänningen. Men... Alltså, jag minns faktiskt en gång jag köpte en fiol. Tänkte att det skulle vara som en kul grej. Jag kan absolut inte spela fiol.